Ockupation har alltid varit ett rättsvidrigt, folkrättsvidrigt brott. Och genom historien har vi sett hur manschauvinistiska krafter av ekonomiska eller rena maktskäl vill ockupera andra människors mark. Och i dagarna ser vi också att rättskänslan hos ett folk går inte att stoppa om det verkligen blir stark nog att man kan enas. Så att även ockupation av en diktator av sitt eget land är inte heller acceptabelt. Angelina är en haitisk sång som vänder sig mot amerikansk ockupation av Haiti. Och Angelina är en fjolla, den amerikanska ockupationen, alltså, som bör åka hem. Angelina, chita kai man man. Det vill säga, åk hem till din mamma. Det vill säga, USA, åk hem till dig. Angelina, Angelina, chita kai man man. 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 Ti fiki pakola be passe, chita kai man man. Shina kai mama Angelina, Angelina. Dum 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 dum. Angelina, Angelina, shina kai mama. Angelina, Angelina, shina kai mama. Angelina, Angelina, shina kai mama. Angelina, Angelina. Shita kai mamma, tiki pa cola de passe. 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 Shita kai mamma, shita kai mamma, shita kai mamma, shita kai mamma. Shita kai mamma, shita kai mamma, shita kai mamma, Angelina, Angelina. Shita kai mamma, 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 shita kai mamma
Nej, säg inte att jorden har dött. Att man inte kan så eller skörda. För hon har bara gömt sig en tid. Hon har burit en blodig börda. Hon är sargad och svartnad av sorg och besudlad av krigarhorden. Men man tar inte sältan ur jorden. Och man tar inte modern ur jorden. Hon är uppgrävd och sprängd och bränd. Men hon är inte död. Hon är sårad. Och hon sörjer med människosorg. Och hon gråter med människotårar. Men hon väntar. Hon uthärdar allt. Räkna inte vår jord till de döda. Hon ska klä sig i blommor och grönt. Hon ska älska och växa och föda. Orden är av Vladimir Vysotskij. Sången om jorden av den ryska poeten Vysotskij. Steril remsa land mellan som ligger på en gräns bestående av betong, taggtråd och sand. Vysotskij tänkte sig att ingen mans land kan vara alla levande varelsers mark där allt kan blomma och växa och frodas. Vår gräns till Pakistan eller till Turkiet finns en smal remsa jord,
ett ingenmansland. Och på våran sida finns betong och taggtråd. Och på våran sida finns det taggtråd och sand. Och det land de kallar ingenmans växer blommor överallt. Jag ställer in på